Hej och välkomna till Campus Talks. Jag heter Ida Lind och jobbar med utvecklingen av Campus Skellefteå. Och Campus Talks är ett forum där vi lyfter spännande och dagsaktuella forsknings- och utvecklingsprojekt som sker kopplat till Campus Skellefteå. Och det syftet är att man som tittare under ganska enkla former ska få en inblick i en projekt som är på gång eller som just har startat upp. Men också en bredare förståelse över hur den forskning som sker här kopplar an till utmaningar både i Sverige och i världen. Och ofta när man pratar om forskning vid Campus Skellefteå så pratar vi ofta om trä, om energi och om teknik. Men i takt med att vårt samhälle växer så gör även forskningen det. Så idag har vi också forskning inom allt från spelutveckling till omvårdnad, social hållbarhet, samhällsplanering och vad vi ska prata om idag, klimatneutralt samhälle genom medskapande design. Ett ganska nytt område. Med mig här idag så har jag Camilla Schlüter som är arkitekt och forskare vid RISE. Välkommen hit. Ja, men tack så mycket, trevligt att vara här. Och du har ju ganska nyligt beviljats medel från stiftelsen Rönnbäret för att kunna sätta igång din forskning som handlar mycket om hur man kan jobba för att utveckla metoder för att hitta mer samskapande processer för bättre gestaltade livsmiljöer. Berätta, vad är det du ska göra? Ja, det är ganska spännande. Det här som jag har fått medel för att göra, det bygger på tidigare forskning som jag har gjort tillsammans med RISE och då i rollen som praktiserande arkitekt. Där vi har, för bakgrunden är ju att byggandet blir mycket mer komplext. Många fler, och jag håller ju på med husbyggande då och särskilt produktutveckling inom träbyggnadsindustrin. Och de här nya produkterna vi tar fram, de ska ju klara av både renoveringsprojekt, ombyggnadsprojekt och de ska vara återbrukbara, det ska vara god kvalitet, de ska hålla länge, de ska kunna varieras i sitt uttryck till olika kontexter. De ska ha en otrolig mängd egenskaper och för att lyckas med det så måste man jobba tillsammans. Och det som är så olika grupper, ofta i min sfär är det ju forskare, det är industrin, det är råvaruleverantörer och det är också jag som designer och sen har vi ofta med arkitekter, vi har byggare, ja, vad ska vi säga, så vi brukar kalla det för värdekedjan. Så vi behöver ha med alla och då har ju, det har inte jag, eller så här, min bakgrund är att jag har jobbat väldigt mycket med en samverkansprocess, inte för att jag har förstått att jag gjort det, utan jag har bara gjort det i projekt som jag har varit med i. Och då har jag jobbat med hantverkare och jag har jobbat med alla möjliga olika tillverkare och så vidare. Varav kunden då naturligtvis är en styrande part. Och för att kunna göra de ganska komplexa projekten som jag hållit på med tidigare, då behöver man ju samverka från ruta 1. Och det har jag burit med mig på något jättekonstigt sätt in i de här forskningsprojekten under de senaste 10 åren. Och nu börjar det kristallisera sig. Ja, men det här är ju faktiskt lite av en metod som arkitekter traditionellt är ju bra på det här med detalj och helhet och sådana saker. Men när man sätts in i en sån här roll, när man ska ta fram de här nya industriella byggsystemen som ska vara då allt det här som jag sa innan, då kommer ju den här kunskapen in på ett annat sätt och möter alla de andra, experterna som är experter på sina fält. Och då händer det någonting och det tycker jag är så spännande. Och det som vi sökte pengar för här, det är ju, nu har vi gjort den här resan och tagit fram de här olika systemen och nu med er vill ju vi testa dem med er som kommun och alla de olika kunskaper som finns i en kommun när det gäller byggande. Så att jag tycker det ska bli sjukt spännande. Ja, nu kanske jag svarar för mycket. Nej, men det är jätteintressant att höra. Och jag tänker så här, samverkan inom samhällsbyggnadssektorn. Ja. Det förstår vi är en jätteviktig fråga och kanske särskilt i Skellefteå där vi växer så snabbt som vi gör. Men ser du att det här är ett område som
Där man inte, är det här ett område där man inte har samverkat så mycket tidigare eller snarare att det händer så mycket så att man behöver samverka ännu mer? Jag skulle vilja säga att det är så. Och arkitektroll, jag kan ju mest prata om arkitektrollen. Alltså jag ber verkligen om ursäkt. Så nu får det bli den linsen. Men traditionellt i Sverige, eller traditionellt de senaste 50 åren kanske, så har ju ofta arkitekter, de har ritat sina kåkar eller sina vad ska jag säga, detaljplaner eller vad det nu är. Och sen så har de väldigt sällan löpt linan ut, alltså från de har jobbat med det som vi kallar för projekteringen. De ritar allt från bygglov till systemhandlingar, till bygghandlingar. Och idag sker ju det att arkitekten ganska ofta plockas bort även från bygghandlingen som ofta köps upp separat. Vilket gör att vår roll i det vi skulle göra har förminskat och dragits tillbaka om man säger. Så därför tycker jag att det här är så otroligt viktigt. Och då återigen, komplexiteten i vår uppgift. För nu ska vi ju adressera allting som har med de här stora, viktiga gröna omställningarna att göra. Och det är så komplext, så då behöver vi samverka. Och jag vill bara säga en grej till. Jag har ett uppdrag som jag blir superinspirerad av till det här. Och det är, jag jobbar som konsult åt Statens fastighetsverk med Etnografiska museet. Jag har gjort det i 9 år och ska fortsätta 9 år till. Och den rollen vi har där, eller jag har där, det är ju alla andra slotts- och husarkitekter. Vi är generalkonsulter, alltså vi har ansvar för alla andra konsulterna, så som det ofta är utomlands. Så då finns det ändå en helhet där man då, min roll är ju inte designa längre, den är ju att samverka och få alla andra att komma fram med sina röster, med sina kunskaper, med vad de vill och hur de ser på hur det ska gå till. Alltså det är ett sånt skifte i ens roll som jag tycker är oerhört intressant. Och vad tror du att det kan leda fram till då? Om du nu lyckas utveckla den här metoden där ni kan involvera hela värdekedjan, byggherrar, arkitekter, användare, kommuner med fler. Vad kan det leda fram till? Är det mer effektiva processer eller ser du att det kan också skapa grogrund för innovation och kanske helt nya sätt att tänka? Det tror jag absolut. Och en väldigt viktig sak som har kommit fram tycker jag i de här projekten, det är att det är en omsorg om varandra och uppgiften. Så jag skulle säga det här ordet omsorg. Det är någonting som går som en tråd genom de här projekten. Och just genom att man lyssnar på varandra, försöker förstå bakgrunderna och att man samlas redan i projektbeskrivningen. Eller, det kan ju inte alltid vara projekt, det kan ju vara olika saker, eller om det är en problemställning eller vad det nu är. Just att samlas på det sättet medvetet kring hur det är upplagt. Det är inga konstigheter, men bara man har liksom verkligen försökt tänka igenom situationen. Hur gör vi den här samverkansprocessen just i den här situationen? Det känner jag är så otroligt viktigt att försöka. Så jag tror att det kommer att ha stor betydelse om man börjar. Och det handlar inte om att ha liksom någon workshop då och då och sätta upp lappar på mural eller i verkligheten. Utan det är den här, så här, det som händer då, som vi märker i de här projekten vi håller på med, det är att det tar längre tid. Alltså den här själva samverkansprocessen tar ju längre tid. Men det som händer sen är att det som kommer ur är ju bättre grundat. Och man kan då hela tiden i en sån här process, och det tycker jag, det är det som en arkitekt, nu ska jag säga det här, jag har skrivit något papper om det här nu, att jag tycker ingenjörer och arkitekter, alltså när man jobbar så himla mycket tillsammans med de här olika, då närmar man sig också rollerna, vilket ju är otroligt, det är det som jag tycker är roligast. Jag är gladast över det, när man ser varandra och kan se att man kan, det finns så många likheter snarare än att man fokuserar så mycket på olikheter idag ju. Så att Så mycket förändringar i beteenden, förstår jag. Ja, men det är det. Och också att man genom att förstå komplexiteten i uppgiften så får man större respekt för varandra och en större omsorg kring uppgiften. Det är det svar jag skulle ge, vilket jag då tror är enda sättet som kan leda till innovationer. Därför vi behöver tänka, särskilt inom mitt fält, vi behöver tänka allt från hur råvaran, så att säga, hur skogsbruket ser ut till hur
det här vi gör ska kunna tas isär och återbrukas på olika sätt. Men jag tänkte, du har ju jobbat med det här tidigare och varit inne och nosat på de här frågorna. Det är ju väldigt tydligt. Och jag vet också att att du har varit involverad i ett projekt i Kiruna tidigare. Som också resulterade i ett helt nytt fasadsystem. Skulle du kunna berätta lite mer om den processen och kanske framförallt, vad tar du med dig från det projektet in i det här? Vilka lärdomar finns det? Ja, Karin Sandberg och jag, Karin är ju på RISE, hon är ju materialingenjör kan man säga, men hon är ju projektledare i många av de här forskningsprojekten som jag har varit med i. Och det är så roligt för att då tänkte ju vi, jag vet inte hur mycket vi tänkte, men resultatet var i alla fall så här att vi hade idén om att funktion, estetik och material, det handlar ju om trä då, de här tre skulle vara parallella genom hela, det var ett projekt som höll på i 4 år och det skulle då löpa parallellt, inget skulle vara viktigare än någonting annat och det var ju någonting som gjorde att våra samtal förändrades under tiden. Och det som var så intressant att det som förenade oss, det som gjorde att det var möjligt att få till det här, för det var ju ganska många aktörer i det projektet, det var det att vi alla var intresserade av materialet trä. Vi hade det intresset i grunden och vi hade lite olika kunskaper kring det. Men jag känner så här, det fanns den där nyfikenheten genom hela processen som var jätteviktig och då kunde vi då var vi intresserade av varandras expertkunskaper och även den här designkunskapen. Och det gjorde mig väldigt glad för att jag tror att den är en så viktig nyckel i förmedlandet mellan medborgare och kommuner och näringsliv och så. Att det är en sån där, den här designtråden är så viktig som förmedlare känner jag. Alltså den är så kulturbärande på så många olika sätt så den kan utnyttjas eller användas man ska säga, mycket mer än vad man gör idag. Och det kände jag att det gjorde vi i fasaden i staden. Vilket gjorde att engagemanget fanns genom projektet. Det var inte bara det utan det var så många saker att vi lyssnade på varandra och lärde oss av varandra. Det låter ju idylliskt men det var så. Alla pitchade in. Och det här är ju också så viktig fråga för Skellefteå. Dels för att vi växte så snabbt. Vi är beslutna om att vi vill växa på ett hållbart sätt och verkligen utveckla den hållbara staden. Och då förstår vi att vi behöver jobba mer tillsammans. Men vad skulle du vilja att ditt projekt ledde fram till eller resulterade i här lokalt? Det som vi har gjort i de här produktutvecklingsfasen, även om det har varit med byggare, det har varit med olika aktörer och arkitekter och även kommuner, fast inte alls så mycket som vi hoppas att det här projektet kommer att vara. Så jag tycker det ska bli väldigt intressant att nosa upp vilka utmaningar är det som ni står inför när det gäller framtidens byggande. Och det finns en stor spaning i det här som vi känner är så viktigt. Det är den här renoveringsdelen också. Det är inte bara nybyggnad utan det är också det. Hur tar vi hand om all byggstruktur vi har? Så att jag hoppas att den här dialogen kan liksom hjälpa er och hjälpa oss att bättre förstå hur vi ska agera för att få till stånd den här gröna omställningen. Och då måste alla med, för det är så fruktansvärt komplext. Jag vet inte vad ni känner, men det är den uppfattning som vi har, att det är så många parametrar som ska fås till. Ja men verkligen, och jag tror att det finns en insikt också att man behöver jobba närmare tillsammans, så att det har effekt både på kostnader, tid och innovationshöjd. Men vad ser du för utmaningar? Alla förstår att det här är viktigt, men ändå är det så svårt att få till det. Ja, nu kommer jag vara tråkig. Nu blir inte jag så härlig längre, utan nu blir jag väldigt stel och tråkig. Det är pengar. Därför att om man på fullt allvar, nu är ju ni så bra förebild för det här. Ni gör ju så redan, men generellt sett så är det ju att lägga pengar i den här fasen, i utvecklingsfasen. Allting är fluffigt, luddigt, inte så konkret. Där man prövar, testar, samarbetar, diskuterar. Vare sig man har en samverkansmetod eller ej. Så det är liksom för att man då ska, alla röster ska vara hörda och så vidare, så tar ju det tid. Och det tar tid att smälta det.
Sen att resultatet därefter kan bli mycket bättre, det är en sak. Och det är därför jag brinner så väldigt mycket för att försöka hjälpa till med de här samverkansprocesserna inom det här fältet. Finns det några lärdomar som kan dras, någonting som kan hjälpa andra att arbeta med den här komplexiteten i samhällsbygget? Ett liten sandkorn i murbruket eller vad det nu är. Eller nu ska jag ju prata i metaforer kring trä såklart, men ni förstår vad jag menar. Ja, precis. Men såklart är det viktiga frågor och kanske också blir ett sätt att synliggöra vad man faktiskt gör. Att även när det funkar med samverkan, men att prata metod gör också att det blir lättare att utvärdera sen. Vad var det vi gjorde som verkligen ledde fram till det här resultatet och hur kan vi göra det ännu bättre? Och det är precis det som är... Nu hinner jag inte prata om det i detalj, men för vi har ju vi har som en liksom kommunikationsprocess som vi kallar det för, där vi möts och stöts och blöter alla. Sen har vi någonting som vi kallar designkriterier, där vi stoppar in det vi vill, det vi tror, och så bygger vi vidare på det. Vi gör tester, vi har diskussioner, vi prövar allt från, klimattester till estetisk verifiering eller vad det nu är. Och så ändrar vi, går tillbaks, justerar. Och sen så den tredje delen just i det här fallet är ju materialet trä. Och vilka är det som, vilka måste vara med då i den här tredelade plattformen eller vad man ska säga för att man ska kunna nå ett resultat. Och det är det som jag tycker är spännande nu, för nu har vi också möjlighet att testa de här resultatet. Går det då? Tycker ni att det är så härligt? Känner ni er så? Är det möjligt att applicera på kanske olika byggnader här eller bara som testpiloter? Eller känner ni att, nej men, vad är det här? Jag menar, vi kan garantera massa saker med det, men det måste ju, för att leva så måste det hela tiden utvecklas. Så det är ju så kallade öppna byggsystem. Marknaden idag är ju så väldigt stängd när det gäller möjligheten att påverka. Och jag tror när gestaltningspåverkan är så viktig. Och det var ju det man jobbade förr. Du vet när man, till exempel en timmerbyggnad, då hade du ju varje komponent i den var ju olika. Men i varje bygd eller region, by kan man nästan säga. Men då såg ju själva, när man satt ihop så att säga, i knutarna, de såg ju olika ut. Så att det fanns den här traditionen att det var liksom någon blandning av, generellt unikt på en gång. Som man kunde uppfatta och man kunde ta till sig. Och komma någon annanstans ifrån så kunde man testa, visa sin metod. Alltså det blev som en, som en toolbox för samhällsbyggandet. Och det är ju det jag hoppas på. Tack så mycket för att du kom hit. Jättespännande att höra mer om ditt projekt. Kul. Så då tackar vi för oss den här gången. Fortsätt gärna att se Campus Talks för att få fler inblickar i aktuella och pågående forskningsprojekt vid Campus Skellefteå.